till ägg. Dessa ägg. Okej. Okay. Mm. Okej, okay, jag har ingen. Hopp, vad är detta med äggen här? Hmm. Här har ett ägg. Riven ägg. Raven knows, but does not always reveal. Honor Raven and be wise. Raven. Raven. Och jag heter ju Winona Raven, eller hon. Jag heter inte det, men ja. Okej. Okay. Men hur kommer man dit? Är det någonting med, man kan göra någonting med äggen som är här glada som gör att man hamnar där borta typ, på något sätt? Jag vet inte, men... ägg där. Give me the egg. Mer ägg. Wow. You are a legend. Raven's beast. Okej. Okay. I don't know. Raven egg. Nej, jag har ingen aning. Answer riddles posed by Raven statues. Ja. Här kan inte med så mycket. Nej. Det måste vara någonting så att kan komma dit på någon vänster. Så charm space. You have tamed the juvenile raven. Okej, okay, nu missade jag. Would you like to equip? Yes. Jaha, då fick jag Raven direkt alltså. Pet management. Eller vänta, kan jag trycka där då? Ja, okej, okay, då är han... Okay. Men om jag kör Raven... Blinding slam. Okej. Okay. Mhm. Ja, nu fick jag en mail här för att jag gjorde någonting att svara på med frågorna här på. Fan, ja, det var väl difficulty. Nej. Mail. Raven sees all. 45 koppar, take all. Kan man trolla ner det här? Hej, Steve. Okej. Frågan är hur man ska liksom komma dit bort. Det är en bit liksom. Jo, kan inte du alltså komma dit bort? Hörru. Eller du, eller. Va? Är det mer frågor här? Och sen har jag den här för många thousands of others I die from being alone under your foot. Such wisdom. Okay. Please egg. Då är det något speciellt här man kan göra eller? Kom igen, gör att jag kommer flyga dit bort. Eller jag vet inte. I roar. I kill quickly, I saw. Oh.
Fan, ja, det är väl difficult så där. Nej. Jag vill veta att jag kommer dit bort. What the fuck, liksom. Event successful. Så. Aj, aj, aj. Fortune must have called you here. Okay. Raven knows, but does not always reveal. Said, whoa, okay. 51 karma, så då kan man köpa Raven. Där heter den Fizz Precision. Sälj. Så vi kan sälja. Ja, ja. You are a clever one. Raven. Hur sjutton ska man komma dit bort? Hmm. Eller vänta, men det är att man ska liksom, ja, men hoppa upp på den där, och här kan bli krångligt. Ja, det är så man ska. Haha, oj. Ja. Och så blir det såna här grejer. Ja, en liten filmsekvens där man hittar de här platserna. Så får man experience självklart och så. Ja. Lite kul grej. En och tio. Experience. Okej, nu ska vi ta sig ner här utan att dö också. Ja, det var att ta samma. Whoopidoo. Ja. Oj, ja. Det gick ju bra. Japp. Det är hit ni jag ska. Yo, come here. Va? Oh, traveler. What is it to do around here? Sven Kutsu. Would you like to continue the story of Wild Spirits? Recommended level 3. Mostly in the... Okej, okay, level rad. 2. Halvväg till 3. Man ska springa runt och döda lite såna här mobs kanske. Moa. Juvenile, just det, jag har ju min Raven fram här, just det. Pet management. Rename pet. Oh. Craven, ha. Så. Om vi tar min, byter den andra. Snowy hette han, just det, så var det. Ja, springer vi runt här och levelar upp Eagle. Och levelar upp till 3 här då. Vad är det här för någonting? Aspen sapling. Ja, men jag har ju... Foraging, logging, mining. Skaffa upp lite pengar så man kan mina och sånt där. Det här, nej, no gathering tools equipped, som sagt. Doliak. Charges foes. Ja. Attackera han. Min trogna pet. Tråken, vet jag inte. Jag har någon så här vid sidan om som inte känner till. Daily kill variety. Tattooed hide. Där, det Moses slogs fortfarande. Tvåan eller? Ah, tänkte jag. Det är 5. Onions, no gathering ice. Oh, den grejen, ja. Bleeding, just det här med 88 koppar, jag har inte mycket pengar. Onions, men jag kan ju liksom inte
Boom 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 boom. Okej, så. Ja. Det kan man ta en stund. Tror jag. Tack! Har vi inte så mycket XP för? Nej. Just det, jag har ju fått tag i en båge. Så när man ska skippa den på det läget, och då kommer vi att... Wow, nu råkar jag kasta. Fan. Hallå, fyra är det något. Jaha, den är inte unlockt där, men snart. Så, ser vi. Okay, just det, bags. Här, precise bow. Var det tydligen. Så. Nu har vi köpat den. Nu ändras det väl de här. Ah, nu måste man... Okej, låsa upp de här från början. Okay. Long range shot. Vad är det där? Hidden är likadan. Okej. Okay. Attackera. Så står vi där och skjuter. Ah, den auto... Ah, hon autoskjuter. Även när jag springer. Aj, oh, jävlar. Okej, okay. Det är bra. Det är ju visst autoattacker i det här spelet. Jag har inte hört någonting förut att det inte skulle vara det, men det är faktiskt det. Wow. Långsamt låser upp nummer två andra spelen här. Eller på mattan eller vad det är. Revive? Någonting? Vad är det? Vad händer här? Vad gör jag för något? Call in a new pet, F4, and your current pet will be healed and reflection. Okej. Okay. F4. Jaha, vänta, vadå? Så andra petten blir healad alltså i bakgrunden medan jag har den här framme. Torkar det som. You learn a new skill. Rapid fire. Har vi tvåan där då? Oj. Vad är det för en kärnlig grej? Vad har min Raven på mig? Nej, det är en bättre brallor. Jag klippar dem. Det är en blå båge. Två. Nej, båge. Sköld är det här. Bågarna på mig. Tiny Fang, just det, kommer ta de här. Deposit all collectible, haha. Nu hamnar den automatiskt i min bank så att säga. Wow. Och något jag vet med crafting-delen som de ändrar om nu till beta 3 är att man kan crafta, ja, man behöver inte ta ut material från banken. Det är bara att gå och crafta rakt av, som Rift. Den tar grejerna från banken automatiskt liksom. Det var jävligt bra. Kör vi, kom igen. Fan, är min... Push! Healing... Weapon strength... Healing power? Ja, jag fick en blå båg till den där. Så att, okay. Nej, blå... Varför ser jag på? Svär. Skolks... Ja, någonting fick jag. Så byter jag Petsong. Sådär, så nu har han max liv i alla fall. Eller snor, ja. Okej. Okay. Wild Spirit. Talk to Funnets Heroes Moot. Wow, vad händer här? F level. Inte dinga 3-1. Shit, det här kommer ju ta tid ju. Hallå.